För ett år sedan stormade det rejält kring kungen. I boken Den motvillige monarken anklagades han för att ha umgåtts i miljöer med prostituerade och kriminella. Och kort därefter hotade den dömde brottslingen och förre porrklubbsägaren Mille Markovic att offentliggöra bilder på kungen i mycket besvärande situationer. Vid samma tid tog kungens barndomsvän Anders Lettström kontakt med den utpekade maffialedaren Milan Chevos högra hand, Daniel Webb. Lettström och Webb diskuterade olika möjligheter att få stopp på de besvärande bilderna. Samtalet som följer spelades in i smyg av Daniel Webb och det är tydligt att de två inte är överens. Så där är läget, va? Så långt har jag kommit. Och sen jag pratade med Aje var i förmiddag, som är han mellan två möten, ringa honom. Och då sa han så här, ja men det är ju superintressant om vi kan få en dementi, va? Och jag är ju beredd att stödja det så långt det är möjligt för min del. Va? Och vi har liksom inte ringt till Bertil Hult och, vet, och sådana där gubbar. Nej. Miljonär, miljardärerna ute här som är runt och de har ju jävligt ont i magen för kungens del. Mm. De skulle bland annat kunna vända ut och in på sig själv. Det är det. Ja, men alltså det, igen, jag har inget mandat att gå och säga att okej, här får du en kvarts miljon, här får du en halv miljon. Nej. Jag har inget mandat att göra det, jag har inte de pengarna, jag är inte stabil i kassan. Nej. Jag har inte de stålarna. Nej, men du bad oss titta på de här möjligheterna, ja. Då hade du, måste du ändå haft en baktanke att du skulle prata med vissa personer, för du sa att är det så att det finns där bilder och allting, så finns det folk som är villiga att betala. Då måste du ändå haft en baktanke på vilka det är som är villiga att betala. Ja, du kan inte bara komma fram till det. Nej, det har jag ju naturligtvis frågat. Va? Ja. Det är klart jag har frågat runt det. Och då måste det finnas någon som är villig att betala. Ja, visst. Men och det man betalar för, det är en tjänst. Jo, och jag tror att det är en bra tjänst. Jo, just det. Men till exempel jag pratade med Aje. Han har definitivt sagt att han var intresserad att betala. Men han har inte tänkt sig komma upp någon miljonbelopp till det här. Han kan inte göra det heller. Va? Han har inte de kontanterna. Va? Det här måste ju göras då från utlandet med kontanter. Mm. Och då liksom, om han är här och vi är realistiska och säger att hej, man kanske kan få ihop då ett par hundratusen. Ja, det är ju löjligt. Ja, men det är ju liksom det vad vi talar om. Om vi kan kunna få fram stålar. Det är ju det som jag förstår. Jag som är fotfolk. Det här är ju jag som är fotfolk. Om jag har problem. Vilka problem nu? Jag har inte såna här problem. Men de problem jag har. Mm. Om jag ska börja skrapa fram kontanter till mina problem. Så kan jag i alla fall ta fram ett par miljoner. Om de här så kallade miljardärer och allting. Bara kan fram 200-300 000. Då att jag ens sitter där är pinsamt. Det tycker jag. För då finns det ingen som vill rädda kungen. Då är det pinsamt. Då är det skamligt. Det tycker jag. Jo, det är min åsikt. Det får du ju naturligtvis tycka, men det är inte lätt att styra upp en sån grej och åka runt med en påse och tigga upp stålar av folk, va? Nej, det var inte lätt att skrapa upp en sån här grej att han går med på att dementera. Heller. Nej, det var väl hans utspel för han vill ha pengar. Det var hans utspel. Du vill fråga hur kan vi göra, vad vill han, vad har han, hur kan vi stoppa det, i sådana fall hur mycket. Jag gick tillbaka, jag kollade allt. Till och med fick jag frågade inte hur ska vi stoppa han. Jo, där har vi lösningen. Han dementerar det och han har garanterat mig och den här försvarsadvokaten att allting, han kommer aldrig prata om det. Ja, jag säger bara att vi lever i helt olika världar. Helt jävla olika världar. Jag skulle inte ens om jag fick ett par år på mig kunna mobilisera 2 miljoner. Alltså? Nej. Så av de här personerna som du har pratat med i det här ärendet, Arje, Noppe, de här, de kan inte mobilisera ett par miljoner? Nej, Noppe är black, för han har ju inga pengar. Okej. Okay. Han har ingen kapital alls. Arje är den som är hyggligt förmögen. Han har ju sina tillgångar huvudsak liggande i, vet, fasta tillgångar, prylar, så. Men han skulle ju säkert kunna mobilisera en kontantinsats på ganska snabbt, vad ska jag säga, en halv miljon, en miljon. Men jag tror inte han är sugen på att ta det här själv. Nej, men vi har ju Fred Ramberg som du pratade med igår. Fred Ramberg, han är inte förmögen, men han har ju höga inkomster. Mm. Han jobbar ju som advokat, va? Han skulle ju säkert kunna mobilisera också pengar, va? Så att man kan få kanske, vad vet jag, han har ju då sommarställe som han ärvde av sin mamma då ute i Marbella. Mm.
Och där skulle han kanske den vägen kunna få ut att han har någonting där nere. Alltså problemet är att ingen vill ju göra någon transaktion. Nej, självklart inte. Och då blir du synad. Alltså, du har ju för fan... du vet ju själv, för fan ska du betala ett större belopp. Jag köpte bil här. Va? Fan, du får ju deklarera, skicka in, skriva på heder och intyg att det inte är penningtvätt. Det är ju ingen som kan ta ut 70 000 spänn, för det där går ju i anmälningsgränsen. Det finns ju fortfarande konton i Liechtenstein och Schweiz man kan använda sig av. Om vi har det problemet bara, att det ska rent praktiskt lösa det, så går det ju att lösa det, kan jag säga. Men man måste ju först komma fram till en slutsats. Vi kan praktiskt lösa 200 000. Vi kan praktiskt lösa det här. Vi kan praktiskt lösa det här. Annars behöver vi inte ens prata om det praktiska. Nej. För finns det inga pengar, finns det ingen praktik som vi behöver lösa. Det finns ju möjlighet att få ut småbelopp. Ja. Därför att man, som jag sa till dig, folk som har, du vet, har du semesterhus, då har du ju ett sparkonto i Spanien. Skickar du pengar därifrån till ett konto som går via Lasse och sen får ta hand om det. Det är ju gångbart, självklart. Mm. Det kan du göra, men du kan ju fan inte gå in på Handelsbanken och ta ut 100 000 cash och skicka iväg. Men vi måste konkretisera det här. Alltså, det är ju det som inte går, va? Ja, men hur som helst. Du måste ändå prata med dina personer och säga, finns det ingenting att lösa, så finns det ingenting att lösa. Ja, men jag har ju ansett vad jag har alltså inte kunnat gå ut. Jag vill inte förhandla om några pengar fram och tillbaka. Utan jag säger till dig att jag bedömer det rimligt att man skulle kunna få kanske skrapa ihop upp till 500 000 kronor. Mm. Det tycker jag finns liksom, känns som en rimlig grej. Då får några stycken tömma vad de har i sparkassan i kontanter utanför Sverige och sen skicka det till Lasse.